Bara som en kort reflektion i det här. En Tessunda tar 9 GB i 1080. Renderingen senare tar över en timme för att få till en film upp på YouTube. Då har inte ens börjat ladda upp den ännu. Och att GoPro delar upp det i 3,9 gigabytes delar. Så det blir 2 3,9 gigs och så sen leftovers. Jag vet inte om jag orkar med det. I alla fall inte 1080. Vi får ju se. Bara lite grann, en halvtimme kvar innan jag är klar. Jag hade ju tänkt att jag skulle kunna ladda upp filen precis som det var. Ska man gå på erfarenhet här så om det tar en timme, lite över en timme att rendera så tar det ungefär lika lång tid att ladda upp på Facebook. Så vi är på en timme minimum från avslut till lansering.